Har du tittat något i vårt Advent of Code-repo förresten? Nej, jag har inte. Jag ska vara helt ärlig. Sen jag tog semester i mitten på december så har jag inte skrivit en rad kod och jag har inte tittat på kod Men överhuvudtaget. det är väl helt rätt. Var Alltså det helt stängt svårt av eller liksom. kom det naturligt? Alltså det var ju lätt från början för då var jag ute och reste och jag hade inte med mig datorn. Så att jag bara lät bli och tänka på kod. Och sen när jag kom hem då kände jag att liksom jag fortsatte på det spåret. Jag var inte så sugen på att koda. Ja, men Jag är alltså fortfarande inte så sugen på att koda. Så det att, är ju jätteskönt på något sätt när man kommer bort så mycket. ja. Det var så jag kom på i somras att det, så där, det bästa sättet att koppla bort när det ska vara semester verkar vara att åka bort direkt. För då är jag bortkopplad redan när jag kommer hem sen igen. Eller då Ja, har jag varit precis. bortkopplad mer när jag är borta. För det kommer på något sätt naturligt av att man reser. Och sen när man kommer hem då är man riktigt bortkopplad från det som var innan för att man varit ute och rest. Alltså problemet med att koda är att det är det jag gör på jobbet. Så att det är på något sätt att om jag börjar koda på fritiden så är jobbkodandet där i huvudet på mig. Så jag kan liksom inte riktigt koppla bort det. Så att det är på något sätt så är jag inte riktigt ledig när jag sitter och programmerar. Även om jag programmerar på hobbygrejer. Sen har jag bara liksom hamnat i en sån här kreativ svacka att liksom jag har för många projekt igång som inte Ja, kommer men någon vart. sånt har man ju också. Och jag är inte sugen på jobb på något av Nej. dem. Så att jag kände bara att jag struntade i det. Och så tittade jag på film istället Ja. och försöker läsa lite böcker och sådär. Ja, men det är ju jätteskönt. Alltså vi spelar in det här i mellandagarna. Så det kommer ju att komma ut precis efter nyår. Men jag har ju också varit, ja, du har ju varit på, vad ska man säga, julledighet, vintersemester längre än jag. Men jag har i princip inte tänkt på kod efter tågresan hem på julen. Fast du har ju gjort det Advent of Code, eller har Ja, men du... det gjorde jag innan det. Okej. Det var ju roligt, för det pratade jag om för några avsnitt sedan, det här Advent of Code som är en sida med kodproblem ett varje dag i adventskalendern så att säga. Ja, precis. Jag efterlyste liksom daglig övning för programmering för programmerare. Ungefär som en musiker övar i musik. Precis. Och naturligtvis så direkt var det ju många som påpekade att det här redan finns. Jag menar, du påpekade ju redan i programmet att kodkatas och hela det konceptet finns ju. Och jag kände väl att det var inte riktigt det jag var ute efter. Men Nej. det här Advent of Code känns ungefär som det som jag efterlyste faktiskt. Ja, en annan grej som flera tips om är något som heter Project Euler. Ja, just det. Precis. Jag har gjort Project Euler, i alla fall delar av vissa problem och så här. Men det är inte riktigt heller vad jag var ute efter. Nej. Kärnan i vad jag efterlyste och vad som man vanligtvis gör, om man säger skillnaden mellan dem, är att till exempel Project Euler och Advent of Code också till viss del, och de här kodkartorna och så, att man löser ett nytt problem varje gång. Att liksom, Project Euler så gör man ett problem och så nästa gång så gör man ett annat problem och så blir det svårare och svårare. Att liksom det är som en eskalerande så. Men det var inte det jag efterlyste, utan jag skulle vilja att man varje dag löser Just samma det. problem om och om igen. Ja. För att liksom repetitionen i sig ska bli Ja, den är ju värd saker. övningen. Som till exempel att, ja, mitt exempel som jag tog då, det var att liksom implementera quicksort. Att, jag menar, det första problemet är ju att veta hur man ska implementera quicksort. Det är liksom att så här implementera så att det fungerar. Men när man väl har implementerat quicksort så att det fungerar ett par gånger, då är inte det problemet längre, utan då är Nej. problemet lösningen i sig. Att liksom, Ja, men hur visst. implementerar quicksort på bästa sätt? Vad finns det för varianter? Vilka språk kan jag göra? Liksom så där, att man varierar på det sättet istället för att variera själva problemet. För det vi gör är liksom, som programmerare, som jag tror att det man gör som skiljer sig från liksom, övning som musiker, är att man alltid löser nya problem. Ja, man går alltid vidare till nästa sak så fort något är klart. Och sen, ah, nu funkar det. Precis. Och just den här repetitionen som är liksom kärnan i att lära sig någonting. Liksom. Om man är musiker så handlar det ju nästan till 100% om repetition av enkla Ja, saker. Liksom det att är det man spela blir riktigt bra på. skalor upp och ner och så vidare. Ja. Och det är liksom på något sätt att när man har repeterat någonting om och om igen så mycket så att det liksom sitter i ryggmärgen, så att det är liksom den medvetna delen av ens hjärna inte är involverad när man sen spelar. Det är då man liksom har byggt upp en färdighet. Men om man som programmerare alltid löser nya problem, då kommer man ju aldrig bygga upp den där, liksom det där muskelminnet på samma sätt. Nej, men jag menar bara en sån där grej som att börja på ett nytt projekt i den miljö man använder.
Det är ju jag alldeles för sällan. Det känns ju som en sån här liten motighet i sig. Så här, ja, men jag skulle vilja testa det här helt separat. Så, måste jag göra ett nytt projekt på något sätt? Så, nej, men jag gör en fil i det här projektet jag redan har och liksom krokar in det här vid sidan av och gör massa andra fånigheter som drar med sig andra grejer. Istället för att bara ha den där ryggmärgsreflexen att ja, men nytt, så, det sitter i fingrarna. Och nu sitter jag redan och skriver på liksom, första funktionen jag ville ha gjord. Ja, precis. Ju... Eller att man liksom har, sin kodbas som man har suttit och kodat i väldigt, väldigt länge och liksom, varför skriva om den? Den finns där och fungerar. Ja, det finns ju en poäng i det. Ja, det gör det. Men det finns ett värde i att slänga och skriva om från scratch. Ja, liksom. Ja, visst. Bara för att bli på, om inte annat så blir man ju också påminn om vad som redan finns i språket. Menar, ja, eller liksom så här, jobba på själva färdigheten i att skriva kod som inte är liksom tänk algoritmiskt, men som är liksom men själva skrivandet av kod. Ja. Men i alla fall, det är väl där liksom som jag kände att Project Euler till exempel inte riktigt är vad jag letar efter. Nej, men som sagt, jag satt, vi la upp ett repo under kodsnack som vi länkar till för Advent of Code. Och jag gjorde plötsligt de första 5 dagarna i JavaScript. Och det var ju väldigt mysigt. Jag tycker att de var väldigt välskrivna problemen också. Så där. Det var väldigt, väldigt smart upplägg. Just det. På alltihopa. Och vi fick ju in massa oväntat många förslag. Och alla är olika språk också. Det är helt fantastiskt. Jag sneglade bara lite på det första. Men det känns som att det är såna här som matteproblemen som man hade i skolan. Liksom, där det är på något sätt en fejkad verklig situation. Att liksom Kalle har 4 äpplen och han ska köpa en banan. Liksom, ja, men det är det ju. Såna typer av problem. Ja. Det är det ju. Men jag tycker man lyckas väldigt bra med att beskriva dem så att säga, tillräckligt mycket utan att det blir varken för mycket eller för lite. Ja. Att man får med en liten bakgrund och så får man med reglerna som gäller för problemet och sen får man några få exempel som täcker in vad det går ut på som man har något att referera till och sen så får man generera sig indata som man ska hantera. Ja. Alltså det är ju någonting sånt fast... Om jag säger det jag skulle vilja ha för mig själv liksom, som mitt dagliga problem så skulle det ju vara någonting, ett problem av den typen fast lite större. Mm. Liksom. Ja, men det ska ta lite tid att skriva även när man kan det. Ja, precis. Sen, jag vet inte, jag funderar på om det skulle vara, som jag tänkte att man skulle kunna implementera ett enkelt spel. Liksom. Vad heter det? Breakout. Det som jag har gjort tidigare liksom, men någonting enkelt så här. Men problemet med spel är att man fastnar så lätt i så här, tekniska detaljer som att språket måste ha liksom, stöd för att rita grafik och så där. Ja, och det blir mycket svårare att komma förbi de där första gångerna tills det börjar gå snabbare. Jag menar, innan det kan bli ett dagligt problem måste det kanske komma upp i en viss hastighet. Fast så är det ju också alltså, liksom. Ja, i och för sig, det är ju sant. Det är, sant. Det är på något sätt. Det hör till att det ska vara de första gångerna så ska det vara svårt men så blir det lättare och lättare. Nej, absolut. Det kanske är ett lite för stort problem. Alltså liksom, det involverar för många rörliga delar. Liksom. Det involverar grafik och input och så här. Så det kanske är bättre att ha någonting som är mer rent. Ett mer rent kodproblem. Liksom. Ja, men jag har inte riktigt bestämt mig för hur jag vill göra det. Nej, men jag kände att det var kul med de här enklaste Advent of Code-problemen också för att det är ju verkligen ett sånt där litet pysselhantverk att lösa de där första. De är ju jättesimpla men det är ändå så där man får den där tillfredsställelsekicken och man får såna idéer som ja, men det vore lite kul att skriva om det här en gång till och göra på det här sättet istället eller som med JavaScript så här, ja, men jag skulle kanske ta mig tid att göra det med ECMAScript 2015 funktionalitet istället och se vad skillnaden blir och så där. Och det är så litet som man vet att man kan göra om det ganska snabbt. Det känns som ett kul projekt att skriva dem igen. Alltså det är roligt också att kunna se andras lösningar. Ja, men liksom, visst. Inte bara i andra språk, men även i samma språk. Så att se att liksom variationen som det finns i hur olika programmerare löser ett problem. Ja, men vi kan ju säga hittills när vi pratar så har vi fått in lösningar för en eller flera dagar. I JavaScript som jag har skrivit. Sen har Tobias skrivit i Swift. Och sen har vi också Elixir, Rust, Haskell och Prolog. Prolog, det är lite häftigt. Det är riktigt fräckt alltihopa. Ja, kul.
Jag är lite imponerad också över hur obskyra programmeringsspråket är. Det kanske hör till liksom att om man blir ombedd och löser den här typen av problem så kanske man inte sätter sig med C eller Java. Nej, det är ett utmärkt tillfälle att plocka fram det också. Men jag skulle vilja se lösningar i C och Java också för den delen. Ja, precis. Det var någon som sa att han borde putsa av skicka in lösningar i Python. Och det tycker jag absolut. Ja. Det är ju fler desto bättre. Och det är ju simpel kod också. Jag menar, alla vinner på att man skickar in saker som finns där att titta på och inspireras av. Eller lösa på andra sätt. Ja, det är kul. Ja, jätteroligt. Vi borde kanske göra en liten sida för det på kodsnack.se. Det borde vi. Det borde se lösningar som finns och ha en liten så här. Ja. Jag vet inte riktigt vad tävlingen ska vara, men så här. Nej, men det är lite grann så där att det inte ska vara. Det är lite som ett hackathon, är det inte det? Det är inte det ska inte vara tävling. Det ska vara så här, jag har knackat ihop det här. Ja, precis. Alla är vinnare. Ja. Och sen så, vad ska man säga? Det känns som att Advent of Code ersattes av ett annat litet roligt hackprojekt för mig dagarna precis innan jul, som jag satt med på tåget också. Och det var något så uppjagande och spännande som import till WordPress. Aha. Ja, det är fint. Jag tror att de redan hade så här importfilter för allt möjligt. Men... Ja, jo, men det har de ju, typ. Men det var så här att Melin, som jag gör Björnman Melin-podcasten med, han hade ett stort gammalt arkiv med gamla poster från macpro.se som han har drivit länge. Och ett tag hade han tydligen varit på väg att, eller tänkt att lägga ner den och sådär. Så han hade bara exporterat allting till Markdown. Eller någon hade gjort åt honom till och med. Han hade bara sagt, gör en export så jag har grejen i alla fall. Mm. Och de filerna hade han velat ta tillbaka in i ett arkiv. Och så hade han hittat ett litet exempelskript som tog någon annans Markdown-exporterade filer och importerade. Så att det behövde ju justeras mycket. Och så såg filerna lite olika ut och sådär också. Det var ganska roligt. Det var så här, så fort man hade börjat titta på det och jämföra filerna så här, så var amen. Och så kom det tillbaka. Det var ju POP alltihopa naturligtvis. Mm. Men så kom ju mina gamla POP-tankar tillbaka från min egen webbsida i början på 2000-talet. Och så här, det är ju rätt roligt att sätta sig med ett språk som man kanske inte kan längre, men vet var man hittar hjälp och så där, och tänker, ja men här tror jag att jag vet ungefär hur det funkar, och så här, men det här skulle jag kunna putsa lite på, här kan ju bli, ja men det här kan vi göra snyggare, den här grejen utgår ifrån att allt kommer på rader i den här ordningen, jag kan ju bara analysera raderna istället och brutalt splitta lite grejer här och där och göra sån här riktigt hårdfula datumformateringschansningar och sånt där och lägga till några specialfall, och sen så fick jag ju hela det arkivet att ha som experimentdata. Så ja, just det. Det är också väldigt roligt så där, när man kan göra som provkörning att faktiskt släppa loss sitt skript på 5000 riktiga dataobjekt och se vad som händer. Det är ju väldigt fint. Alltså så här, ren datamanipulering är ju ganska kul. Alltså sådana problem är ju ganska roliga att lösa. Liksom, så att, ja, du har en input, det här är liksom outputen du vill ha. Ja. Ja, men precis. Så det är så man kan liksom sitta och bara försvinna ner i. Ja, men precis. Det här var ett konstigt edge case med datum. Så här. Men om jag lägger till den här grejen, då borde det bli rätt. Så här. Vi provar. Vi blir rätt på 4900 av dem. Jag har tagit paus från programmerandet och sett film över jullovet. Och du har programmerat POP. Jag hörde din liksom. Ja, men sen är det att efter tågresan hem så tog jag total paus. Det var nog länge sedan jag var så bortkopplad. Jag måste ha legat efter på något sätt. Jag har ätit jättemycket som vanligt. Sen har jag sovit mycket mer än vanligt. Ja. Så att jag har legat back någonstans mentalt. Så vi får se om jag kommer tillbaka till kodsuget igen också. Jag blir fortfarande lite peppad. Jag har nästa advent av kodproblem öppet i en flik i webbläsaren. Så att jag tittar på det då och så tänker jag, snart kanske. Jag ska säga också att om man programmerar POP så är det helt okej med mig. jag försöker vara lite mer, vad säger man, så här, live and let live. Nej, sånt där. Ja, alltså, jag förstår ju varför folk som bryr sig om så här språk och snygga rena lösningar och sånt inte gillar POP. Men samtidigt är det ju väldigt lätt att få saker gjorda i det. Speciellt när man gör sådana här, ja, som en dataimport av någonting. Man ska bara slänga ihop något som funkar. Och jag menar POPs, alltså dokumentationen på pop.net är ju fortfarande fantastisk. För att det är ju riktigt, jag vet inte om du har varit där.
Nej, alltså när jag använde POP så var det ju väldigt länge sedan. Nej, men grejen med deras dokumentation är att den är ju online alltihopa. Och det är ju rätt väl dokumenterat får man säga. Sen märker man också problemen för att det är så här... Alla, om man tittar på strängmanipulation så har man strängfunktioner som följer liksom sex olika namnkonventioner och sex olika returparameterkonventioner. Och så här. Men grejen är att man går in på en funktion så har man först liksom ganska välskriven utförlig dokumentation av vad den gör och hur. Och sen efter det så har man en som jag antar måste vara ganska hårt modererad och rensad kommentarssektion. Det är verkligen som att ha dokumentationen och Stack Overflow på samma ställe. Ja, precis. Stack Overflow i dokumentationen. Ja, men det är helt fantastiskt bra. Men jag känner igen det där. Jag vet inte om det är POP:s dokumentation eller vad det är som jag... Men det är något sånt där som jag håller på med också. Där man gick och tittade i dokumentationen och så var det liksom ofta så här kommentar 37 som hade liksom rätt svar. Ja, men precis. Ja, men det är så där. Man läser hur man gör först och sen scrollar man ner sig. Ja, men här är någon som har löst caset jag har. Exakt det caset jag har. Ja. Så det är, ja, men precis. Det är liksom, jag använder en funktion och så händer det något konstigt. Och så ja, går jag och tittar och så bara, om du använder den här funktionen innan så kommer den göra konstigt. Så, här, så att du måste liksom resetta den här globala variablen här. Liksom, ja, precis. Då gör jag väl det då. Så bara, ja, han hade rätt igen. Ja, men det är fint. Alltså, sen är det fantastiskt hur ofta... Jag undrar hur många procent av all programmering som handlar om dataimport egentligen. Mm. Eller möjligtvis export då också. Det är ju inte någon liten andel i alla fall. Alltså de flesta problem går ju att omformulera som datamanipuleringsproblem. Det är sant. Det är väl en av sakerna som gör att funktionell programmering har blivit mer populär och sådär nu också. Att liksom hela den dataorienterade tankesättet har blivit mer populärt också. Ja, just det. Och det är väl därför det har liksom hamnat i konflikt med objektorienterad programmering lite grann också. Eftersom objektorienterad programmering har ju ett helt annat sätt att se på saken. Att börjar man skriva klasser och liksom objekt med state så blir det väldigt svårt att separera ut data på det sättet att man kan liksom ha ett program som fungerar som liksom, här är input, programmet gör någonting, här är output. Ja, det blir renare och enklare och tydligare med mer funktionellt tänk. Men ja, precis. Det finns en hel... Alltså, det är inte bara att det är liksom bättre på något sätt, för något slags mått för bättre, men det är ju att i alla fall för mig så känns det, när jag kan formulera ett problem som ett datamanipuleringsproblem så blir det roligare att programmera också. Även om jag inte liksom skriver funktionell programmering. Men ofta så liksom de roligaste små skript som jag sitter och skriver, det är ju just för sån här datamanipulering. Så här. Jo, men det blir någon slags så där, lite trevligt flödestänk. Ja, precis. Kan jag tycka, ja, men så här, ja, men så är det för varje fil och så kommer man in här och så liksom rinner det igenom filens innehåll och sen ytterligare en fil. Och, ja, det känns trevligt att tänka på något sätt. Mm. Ja, det är trevligt med import. Japp. Jag funderade på en annan grej, lite kopplat till att öva programmering. Så vi har fått in några stycken läsarfrågor under hösten om att komma igång med programmering. Mm. Jag vet inte, har du några sådana spontana tankar kring det? För att jag brukar fundera på det. För mig så känns det som att... Ja, jag har alltid lite svårt att säga vad jag tror är ett bra sätt att börja. Så där, beroende på vad man har gjort. Och för mig känns det mycket som att det allra bästa är kanske man hittar ett problem man vill lösa och sen kan söka sig fram och sådär. Men det kräver ju samtidigt också att man har åtminstone kommit så långt så att man vet vad man ska fråga om och hur. Ja, alltså jag tycker också det är svårt. Mitt tips skulle vara att bara börja. Det är svårt att säga. Liksom, jag menar som jag började, som att du började, så det var ju så länge sedan och så tidigt så att jag vet inte riktigt vad triggen var. Det var ju liksom att man var så pass ung att man bara gjorde saker utan att veta vad man höll på med. Liksom. Ja, men för mig var det ju väldigt tydligt det där problemet att inte veta vad jag ville fråga efter eller vad jag var ute efter. Ja. Att det känns som, för det första som jag verkligen började få grepp om ordentligt var ju, ja, dels när jag pluggade och sen dels när jag började ju väl göra webbsaker. Så, alltså programmera HTML och lära mig CSS och sådana där grejer. Och sen lite JavaScript. Det började jag nästan göra innan jag började känna att jag kunde
programmera i övrigt. Och där hade man just det där att ja, men nu har jag börjat förstå på något sätt, något magiskt sätt i början där, vad jag vill söka efter. Och då kan jag leta fram svar och börja lära mig hur det funkar ifrån det hållet. Alltså jag tycker det är svårt att svara för om man säger att liksom, vem är det som vill börja programmera? Det är en viktig detalj. Liksom. Är det någon som är ett barn, så blir svaret ett helt annat än om det är någon som är vuxen. För att, ja, men precis. För pratar man mindre barn eller yngre tonåren eller sådär, då har man ju det här som kodcentrum, och många andra använder Scratch till exempel. Det verkar ju funka väldigt bra för att lära barn programmera och göra dem intresserade. Men där har man ju sådär, om man är lite äldre och vill göra något som till exempel går att lägga ut på nätet eller sådär, då är man ju lite fast, eftersom Scratch är ju en hel miljö som man gör saker inuti. Mm. Åtminstone vad jag vet så kan man inte ta ett Scratch-program och köra någon annanstans. Eller liksom mejla till någon eller... Jag skulle säga att liksom, om det är ett barn som vill börja programmera, så tror jag inte det spelar så stor roll vad det är. För att ett barn har liksom inga ramar uppsatta. Liksom. Nej, så att, nej, det är du kan ta vilken miljö som helst där du kan liksom skriva lite kod och så köra koden och säga att det händer något. Så ja, då är det liksom, kör hårt. Och så tror jag man ska tänka som vuxen också. För det är så lätt att hänga upp sig på. Alltså börja fundera på, men vilken miljö är bäst? Och så, jag vill ju inte fastna i någon dålig miljö. Och, till och med när jag får frågan. Men det är ju så här, ja, men börjar du bara skriva grejer och börjar få liksom grepp om programmering, då kan du byta miljö sen när du kommer på att den här var inte bra till det. Ja, det är väl det att liksom, när det är vuxna som ställer den här frågan, så brukar det oftast vara en helt annan panik i rösten. Att det, liksom, det handlar om, det är sant. Vad ska jag lära mig för att få ett jobb så snabbt som möjligt eller liksom tjäna mycket pengar? Ja. Och den frågan tycker jag är jättesvår att svara på, för att det är liksom... Och titta på vad som efterfrågas i jobbannonser och liksom lär dig det. Det är väl en sak liksom. Ja, det är en variant. För jag menar, det är ju ingenting som används idag som inte är öppet. Så att allting finns ju dokumenterat på nätet. Ja, det kostar inte pengar längre med allting. Det är skönt. Nej, precis. Så det går ju att börja med vad som helst liksom. På vilken plattform som helst. Som används i industrin idag. I princip i alla fall. Ja, visst. Så det är ingenting konstigt sådär. Så där känns det som att det liksom handlar bara om och få modet till att faktiskt göra det. Men det är just det där, jag tror att när det finns den där paniken, så är det nog svårt att lära sig någonting överhuvudtaget. Liksom. Om man känner att man måste komma någon vart väldigt snabbt. Ja, det ligger något i det. Då kommer man inte ha tålamodet att repetera. Liksom, eller liksom, sitta och traggla, så här, vad är en variabel? Jag tror att det är svårt. Jag tror liksom, om man som vuxen ställer sig den frågan, liksom, vad ska jag... Då tror jag att man ska ta ett steg tillbaka och fundera över liksom vad jag egentligen är jag är ute efter. Ja, precis. Ja. Ja. Och sen alltså, på något sätt så jag tilltalas ju av tanken på JavaScript också, men det är egentligen bara en enda anledning, och det är att det alltid finns en miljö som man kan testa i på alla datorer. Alltså det är väldigt snabbt och enkelt att börja med. Alla har ju en webbrowser, så att det är liksom... Det, i alla fall om man kör Chrome idag, så har man ju en fullständig utvecklingsmiljö. Ja, och det är samma sak med Safari och Firefox och Internet Explorer också. Allihopa har ju... Ja, jag blir alltid lika förvånad över hur mycket de verktygen kan. Men sen samtidigt är det ju inte någon perfekt miljö att börja i. Det är väldigt bra om man vill testa saker. Så jag vet inte, jag skulle säga att det är väl ganska bra. Liksom. Det är, ja, i och för sig, du har det är väldigt ju lätt att få någonting att hända på skärmen. Ja, och just det där att du kan köra på vilken dator som helst, så kan du alltid öppna webbläsare och testa någonting. Ja, och jag menar, om det man är ute efter är att tjäna pengar, så jag menar, det är ju, och det går att tjäna pengar på nätet, så att liksom, det är inget hinder där. Liksom, nej, precis. Nej, det är väl kanske mer att man får inte direkt någon hjälp av miljön. Så den säger ju bara verkligen supertekniska saker till en om hur det ligger till. Men, ja, alltså precis. Det är väl kanske lättare att börja med mer avgränsad miljö, så man inte har liksom ett internet att prata med, för att det är liksom en extra komplexitet. Man har inte liksom olika browsers med olika API-versioner och liksom olika språkversioner. Och liksom vilken dialekt av JavaScript är det egentligen jag sitter med? Och liksom bara, det är en massa sådana grejer som komplicerar saker. Men det känns som att man kan komma ganska långt. Och alltså... Man har ju andra fördelar med att sitta med JavaScript i en browser. Ja, man kan skjuta upp rätt många av de där problemen en stund. Ja. Försöker man ändå tänka att jag har ett ganska tydligt språk här. Och ett språk som det finns väldigt mycket
att läsa om man behöver det också. Precis, det finns och du behöver inte ladda ner en miljö och bestämma dig för hur du ska köra och sånt där. För att... Och liksom, om man är helt grön och inte har kodat överhuvudtaget så kan man ju börja med liksom HTML och börja där och liksom ja, men ha visst. Ett väldigt datororienterat språk och bara introducera lite, lite kod åt gången och så vidare. Så att ja. Jag tror nog att det är inte en helt dum punkt att börja från faktiskt. Men det är ju en helt annan, det är en helt annan startpunkt än vad vi hade. Ja, men verkligen. Så att, på så sätt så är det ju inte liksom av erfarenhet som man rekommenderade. Så att jag kan ju som inte säga att liksom, jag vet att det fungerar, för det vet jag inte. Nej, jag vet inte hur det går om man börjar från det hållet. Nej, precis. Jag vet inte om man någonsin kommer komma någon vart på det sättet. Jag tror det, men jag vet inte. Nej, men det så känns att, det är svårt att tipsa på det sättet. Jag menar, mitt tips skulle ju vara om man har en gammal Commodore 64 så kan man ju börja där. Liksom. För det var så jag började. Peak och poke. För det är liksom, man startar den så har man en prompt och så kan man skriva kod och så svarar den med output. Ja. Liksom. På så sätt så är det ju liksom en ideal miljö för att lära sig programmering. Ja. Men å andra sidan så processen från C64 till programmerare som tjänar pengar idag är ju ganska lång. Liksom. då får man ju vara beredd på att man kommer få sitta med 64 väldigt länge och ingen kommer anställa en för att koda C64. Så att nej, det är tyvärr. Och om man liksom har den där... Om man inte vill lära sig bara för skojs skull så är ju det inte, då är ju det helt fel sätt att börja på. Så att det är lite det som är, det är svårt att svara på den frågan för att det liksom, man behöver mer information att gå från, tycker jag. Vi har inga bra svar, men vi är nyfikna på JavaScript-alternativet och vi tycker det är en väldigt spännande fråga att fundera över också. Ja, precis. Alltså jag skulle säga att mitt tips skulle nog vara JavaScript faktiskt. Ja. Jag tror för att dels man har utvecklingsmiljön, det är ett språk som faktiskt används. Det går att skriva, du kan skriva en webbsida och ha en lyckad liksom, produkt som du kan tjäna pengar på. Ja, du kan lägga den var som helst. Det är ju en stor grej i sig. Ja, liksom, men jag menar alltså, om ditt mål är att tjäna pengar så liksom, ja, just det. JavaScript och HTML är allt du behöver. Ja, faktiskt. För att faktiskt åskakomma det. Så ja, visst. Du kan till och med börja skriva serverkod om det visar sig att det behövs med JavaScript. Ja, precis. Ja, exakt. Det är hur inne som helst. Så att jag skulle säga att det är liksom, om man har någon viss mått av panik så är det bästa sättet. Liksom. Ja. Och även för barn tror jag att det är ganska bra miljö. Liksom, ja, men visst, de har inte samma blinda bekymmer som vi äldre har. Så att det skulle och liksom, du kan öppna JavaScript-konsolen och skriva liksom, alert hello och det dyker upp en pop-up ruta. Liksom. Ja. Och då, redan där så ser något liksom, wow, det här. Ja, men visst. Och sen kan du göra en jätteenkel HTML-sida och börja flytta runt ett element. Och det går att göra på massor av olika sätt. Ja, precis. Och sen kan man märka att det här gick ju långsamt. Hur kan jag göra det snabbare? Eller vad som så, på det sättet, jag skulle ju inte rekommendera något som Squeak eller liksom så här speciella liksom programmeringsmiljö för barn grejer. Nej, inte för deras egen skull. Nej. Det är om man går någon sån där bra, någon slags bra kurs eller något. Men de har ju ingen koll på heller vad som finns. Nej, precis. Men det är ju då liksom... Om du försöker lära ditt barn och du redan kan programmera, då känns det som att man redan har en mentor. Liksom, mer än så. Ja, men absolut. Vet du om det finns några, eller känner du att det finns någon så här, någon bok eller så som är speciellt läsvärd? Nej, jag är inte som jag kan tipsa om. Nej. Inte som jag känner till. Tyvärr alltså. Jag har inte... De böcker som jag läste var inte särskilt bra. Och jag har inte tittat på sådana böcker väldigt länge. Så att, Jag kan säga min favoritbok, den råkar ju faktiskt vara om JavaScript också. När jag började jobba med programmering på allvar så hade det precis kommit en bok, eller andra upplagan av Professional JavaScript, så att den bara heter rätt upp och ner. Av Nicolas Sakas. Och den boken var... Det var så här... Precis rätt bok. På rätt nivå. Vid rätt tid. För det var så här när webbläsarna hade börjat... Standardiseras hyfsat. Och alla de här senaste årens explosion av... Varianter av sätt att lösa saker och så där hade inte kommit än. Så det var en sån där bok som kändes så här helt magisk. För att jag satt och började göra mina första...
arbetsuppgifter kring att göra webbsaker, och vi ville göra grejer som var ganska moderna då med Ajax och sånt här. Och det var en sån där bok som man kände att allting som man undrade över kunde man slå upp, och ofta fanns den, ofta hade den grejen en egen rubrik, och där förklarades det kort och effektivt hur det funkade och vad som eventuellt skilde mellan webbläsarna och sådär. Så att, ja, jag undrar, jag vet inte om det, tiden kanske är förbi för böcker som kan lyckas ligga så rätt i tiden, men det var en stor favorit då. Sen kom den tredje upplagan och då hade det börjat hända för mycket. Det var, den hade för stor yta att täcka och sådär, så att den var lika väl, alltså bra, lika bra skriven, men hade för mycket att göra, så att det blev inte en lika bra bok. Alltså ja, precis, och problemet som jag kan tänka mig med en sån bok är väl att allt det som den lär ut är gammalt nu. Ja, men det, visst, det är en stor risk. Det en ny version av den. Ja, sen gillar jag JavaScript Good Parts också, men det är ju inte en lära sig nybörjarbok. Det är en bok som man läser av eget intresse för att få nya intryck kring JavaScript när man har använt en del. Och jag vet inte, jag kan nog tänka mig att den också är ganska förlegad nu, för att jag tror att det mesta av det som den ville säga som var kanske lite nytt och annorlunda var ju mer att få JavaScript taget på allvar som ett seriöst språk att skriva saker i, och vad det JavaScript man skulle och inte skulle använda för att skriva seriösa saker. Och det känns som den fasen har vi kanske kommit förbi ganska slutgiltigt nu. Ja, och det känns som att det är sånt som man ska undvika och fokusera på när man precis börjar lära sig. Ja, absolut. Absolut. Det var aldrig en nybörjarbok. Att försöka koda på rätt sätt eller liksom så här, ska försöka skriva objektorienterat eller inte objektorienterat eller funktionellt eller inte funktionellt. Liksom bara, sånt känns det som att det är tankar som man helst bara skjuter åt sidan. Liksom. Ja. Det är bättre att försöka lära sig, ja, men så, ja, precis, det mekaniska kodandet, och sen kan man tänka på sånt. Ja, det där som vi ville ha i början av programmet också, det här öva sig på att koda faktiskt. Koda det här, koda det igen, koda en gång till. Ja, precis. Ja, så att, jag menar, Advent of Code, det kanske är ett bra ställe att börja liksom. Ja, det är inte dumt, det går alldeles utmärkt att lösa problemen i JavaScript, kan jag rapportera. Ja. Den tråkiga är att man hade ju velat ha något lätt sätt att läsa in filer när man provkör sin kod i webbläsaren, men det kan man leva utan. Man kan klistra in stora inputparametrar. Det funkar. Ja, alltså det är inget jätteproblem. Nej, det är det inte. Man får ladda om sidan. Ja, men, precis. Ja, men det hade varit lite skönt att kunna ta sin, för varje problem har jag ofta en ganska stor input. Det hade varit skönt att kunna ta den och spara en fil istället för att ha ett funktionsanrop som tar en, eller en variabel som sätts till ett jättestort värde. Mm. Lite tungt i kanterna så, men det funkar. Ja, jag har inte så bra koll på, som sagt, jag har inte kollat på det överhuvudtaget, så jag vet inte riktigt hur. Nej, men alltså i grund och botten så är det så här lätta problem som ska, åtminstone i början då, så långt jag gjort, det är lätta problem som ska lösas ett stort antal gånger, och då genererar de en input åt den. Så att det är så här, ett av problemen är att tomten går mellan olika hus, och så ska man räkna ut hur många hus som får minst 1% utifrån den gånginstruktionerna man har fått. Ja, just det. Och då är det ju typ 1000 eller flera tusen instruktioner för att man ska vara tvungen att lösa det programmatiskt, tänker jag. Så att då får man ju en input som är ett jättestort antal instruktioner, och den får man ju klistra in någonstans i JavaScript. Sådär. Så att det blir en liten extra grej där, men det funkar bra. Jag vet inte, har du någon sån här favoritprogrammeringsbok? Alltså om man tittar överhuvudtaget, inte bara på nybörjarböcker. Eller någon sån här som betyder mycket just då? Ja, alltså jag har ju böcker som betyder mycket just då, men jag kommer inte ens ihåg vad de heter. Men det var ju en författare som heter Andrei Lamoth, skrev en massa programmeringsböcker, såhär spelprogrammeringsböcker. Mm. På den tiden då jag började programmera. Han skrev en massa böcker senare också. Så här. Men de var ju egentligen jättedåliga. Om jag tittar på dem idag så ser de ju hemska ut. Ja. Liksom dåligt skrivna, dålig kod, lär ut fel. Liksom, alltså. Men det var liksom perfekt för mig då, för att jag kunde liksom förstå vad han sa och skriva kod och förstå vad koden gjorde. Liksom. Och det var egentligen det allt jag behövde då. Ja, men då, det är också sån här grej man inte ska hänga upp sig för mycket på. Ja, men det kanske det är liksom, om problemet är att liksom hitta någonting för en ung person som är intresserad av att lära sig, då ska jag väl säga att det är inte så mycket problem, för att en ung person som är intresserad av att lära sig kommer liksom själv hitta det den behöver. Ja, det kanske är att man inte ska överanalysera det. Det kanske är det som är den viktiga biten. Ja, precis.
Så att, hittar du ett sätt att göra häftiga 3D-saker i JavaScript, så försök inte styra dem mot att göra OpenGL på grafikkortet. Nej, precis. I C. Det finns liksom inget fel sätt att göra det på när man håller på att lära sig. Liksom. Nej, precis. Sen böcker idag, så jag vet inte, liksom, jag har ju böcker som jag har läst, men jag vet inte om det är några som jag tycker är särskilt bra, för att vara helt ärlig. Det är inga som jag skulle rekommendera så där som liksom, åh, den här boken måste man läsa. Det är inte så mycket, det finns en del papers som jag tycker är liksom intressanta och som folk borde läsa. Sen finns det ju SICP, vad heter den? Structure and Interpretation of Computer Programs. Ja, precis. Det är en sån klassiker som alla rekommenderar. Men sen, jag vet inte, måste man läsa den? Nej, det tycker jag inte. Nej. Man kan absolut klara sig. Det är också sån där, liksom läsa för att vidga sina vyer lite grann. Ja. Och det, på den nivån, jag gillar ju The Little Schemer mycket också. Ja. Och det är både för att jag tycker att den fick rekursion och sådär falla på plats bra för mig, så att jag lärde mig faktiskt något av den, men också att den är så himla olika allt jag tänkt att en programmeringsbok, framförallt en bra programmeringsbok, kunde vara. Det är så här, ja, men just det kan vara jätteroligt skrivet och jätteavslappnat tonfall och ett helt annat upplägg än alla andra programmeringsböcker jag någonsin har sett. Men det tycker jag också är det som är liksom poängen på något sätt med Structured Interpretation of Computer Programs. Mm. Att den är väldigt rolig och lättsamskriven och lättförståelig. Liksom, den presenterar komplicerade saker, så väldigt komplicerade så här, metaprogrammeringskoncept som egentligen är helt mindbending. Ja. Men på ett sätt som gör att man kan liksom fokusera på själva liksom problemet. Ja. Och inte försöka obfuskera det. Inte liksom trycka på extra mycket sidor för att liksom, nej, just det, nu ska vi ha bakgrunden här med all terminologi. Eller så här, och ofta så är det så att de som skriver böcker är inte de allra bästa programmerarna. Men nej. Just i det fallet, och i fallet med Little Schemer, så är det ju de allra bästa programmerarna. Liksom. Ja, och, ja men precis, och som råkar brinna för att lära ut saker. Det är ju det är en sån magisk kombination. Ja. Det är det man känner när man läser om, vad heter han? Sussman heter han, va? Mm. Och de, att när man läser deras papers också, att ja just det, man kan skriva papers som förklarar jättesvåra saker på ett sätt som både är roligt och begripligt. Ja, och jag var inte tvungen att ha läst 10 år av forskning på området för att förstå det, utan det, man behöver inte gömma sig bakom massa svåra uttryck, utan är man bra på något och faktiskt vill att man ska förstå, så går det att lära ut det också på vägen. Ja, precis. Det är lite grann som politiker svenska eller liksom byråkratspråk. Så här, att man måste inte skriva på ett sätt som är obskyrt. Och det tillför egentligen ingenting. Och det blir så genomskinligt när det kommer någon som faktiskt uttrycker sig på ett sätt som man kan förstå. För att, ja, men visst. Det är lite grann det som är skärmen med Richard Feynman också, som fysiker. Liksom, att han förklarar komplicerade saker på ett sätt som man förstår. Ja. Och då inser man att liksom, alla de andra som förklara på sätt som man inte förstår, de är bara dåliga på det. De är inte lika bra liksom. Nej. Nej, men det är det. De är ganska fåniga figurer. Så här. Antingen försöker de inte, eller också är de rädda för att man ska förstå och ta deras plats. Och i vilket fall så är det inte riktigt värt att fästa sig vid. Ja. Nej, så att, jag vet inte. Mitt tips är väl liksom att programmera mycket. Det är väl mitt stora tips. Som jag tror, och det är väl liksom, jag tror det är det som de flesta gör fel när de försöker göra någonting överhuvudtaget och inte liksom få till det. Man säger så här att, jag försöker lära mig att spela piano. Vilken bok ska jag läsa? Det är så här, du ska spela piano. Vilka verktyg borde jag köpa? Ja, precis. Jag försöker lära mig att programmera. Vilket IDE ska jag använda? Ja. Så, men exakt. Du kan använda en texteditor, vilken som helst. Liksom. Du behöver inte. Ja, men precis. Gör det först. Sen när du kommer på att du behöver något verktyg, då kan du ju kolla upp det. Ja, precis. Det finns garanterat fler svar än du någonsin ville ha på nätet. Ja, ja exakt. Ja, nej, men precis, programmera mer, det borde jag också göra, känner jag. Det känns som jag skulle kunna få ut så mycket mer av att göra sådana grejer oftare. Börja ett nytt projekt, skriva lite kod, lösa samma problem några gånger till. Programmera mer och mer disciplinerat, tror jag. Liksom, kanske inte liksom mer tid, men på ett sätt som är mer strukturerat. Mer ordentlig övning, liksom, så, menar ja, du? Ja, exakt. Så här. Jag har läst om så här författare som imponerar, liksom, så här, som alltid kliver upp 4:30 på morgonen och sätter sig och skriver till 7:00 på morgonen. Ja, och sen är de klara liksom för dagen. Men de gör det varje dag. Och det är liksom det som är nyckeln. Liksom. Ja, men det är väl också en del av det där problemet att man tänker att allt ska vara nytt.
Alltså att man alltid ska lösa ett nytt problem och så blir det så att man bara sitter och funderar över det problemet. Men jag undrar om man skulle kunna få in det i sin arbetsdag att man alltid satt och skrev kod på ett eller annat sätt även när man inte skrev löste något nytt problem. Ja, men faktiskt. Alltså jag tror att det är viktigt. Jag menar om man kunde få in det där så här, ja men jag kommer till jobbet, sen skriver jag kod i 2 timmar. Mm. Jag vet inte ens hur det skulle gå till just nu. För jag känner alltid så här, ja men vadå, jag måste ju hitta vad det är för problem jag ska lösa och så måste jag tänka igenom det och så bla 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 bla. Och så sitter jag och tittar på skärmen och ja men visst, det går ju framåt. Men det kanske finns ett upplägg där jag faktiskt skulle kunna skriva kod bokstavligt i 2 timmar och komma lika långt eller mycket längre. Och det är ju liksom... Och komma lika långt handlar ju om liksom din personliga utveckling, inte om att producera liksom en lösning på problem. Nej, just det. Poängen är ju på något sätt att utveckla dina verktyg, ja. Alltså din färdighet. Men, inte... alltså, ja, alltså där borde det ju vara ganska, ganska lätt i alla fall. Alltså om man, för nu sitter man ofta och funderar på saker. Om man åtminstone, man brukar ju veta i alla fall vad det är man... syftar åt. Om man lägger den där funderingstiden på att skriva variant på variant av de här små bitarna som är till för att lösa problemet, då kommer man ju framåt både på helheten och på den där rena övningsdelen och får det här lösa samma problem flera gånger. Ja, precis. Det är kanske något sånt man ska försöka göra. Och ibland så, jag menar, det kan ju vara en väg att lösa det stora problemet också. Absolut. Att, liksom, ta en paus och tänka på något helt annat och liksom inte tänka på något helt annat som liksom så här, sätta sig och titta ut genom fönstret eller läsa Twitter. Liksom. Men sätta sig och skriva sitt dagliga liksom, programmeringsproblem. Ja, men precis. Jag ska vända på meningsföljden i det här textstycket igen. Mm. Eller vad, ja, precis. Ja. Mm. Det här känns intressant. Finns det folk som har gjort sådana här saker redan? Är det någon som har hört eller läst något så vill jag veta det. Alltså det finns ju i andra fält än programmering så är det här liksom standard framförandet. Ja. Liksom. Jag menar, det är ju samma sak om man tittar på snickare. Man säger. Ja. Liksom, det är inte så att om man är snickare att man bara bygger större och större hus. Liksom, att, ja, men nu har jag ju byggt en villa, då måste jag ju bygga ett tvåvåningshus nästa gång. Nej, men så är det inte. Exakt, det måste vara mer. Det handlar ju också om att liksom ta... väldigt små problem att jobba på dem om och med igen. Det är ganska lustigt alltså att det är nästan fånigt att vi pratar om att ja, men det här är något man borde göra. Mm. Och sen så på en annan sida så är vi en bransch där det är så sjukt trendigt att prata om iteration och sådär. Uh-huh. Men gör om samma sak? Nej. Det är på något sätt det är raka motsatsen till agile. Liksom agile är ju så här idiotiskt, bara liksom plöja på i full fart hela tiden. Gör varje sak en gång. Ja. Inte mer, då blir man ju aldrig bra liksom på det. Inte intressant. Tänka, det är ju på något sätt så här, man ska aldrig tänka, man ska bara köra. Liksom. Ja. Så att, ja, det känns som att jag är på väg bort från hela det. Får se. Nu, på samma gång så är jobbet har precis upptäckt agile, så nu är det liksom, nu ska vi alla börja köra. Man kan ju försöka vara optimist och tänka att då kan du föra in dem på rätt spår i alla fall. Ja, precis. Alltså det är ju, jag gillar ju agile också, alltså liksom det hela, jag har ju inte, alltså det är många bra tankar, det finns ju en anledning att det har slagit rot så mycket. Men ja. Jag tycker det är bara en av många bra saker i senaste avsnittet av Debug. Det var, ja, vad heter de? Don Melton och Nitin Ganatra, eller Ganatra. Det är två killar som jobbade ganska högt upp i organisationen på Apple. Och de pratar om, det senaste debuggavsnittet så pratar de om så här management och projektledning och sådana där grejer. Och där är bland annat en väldigt bra bit där de pratar om utvecklingsmetodologier och vad de tycker om det och... Man kan säga att de är väldigt på samma spår också. De är jätteemot allt det här religiösa som kan uppstå. Mm. Och väldigt för att, ja, men gör de grejer som funkar för er i ert projekt. Så det är skönt. Ett bra avsnitt på det och på många andra sätt. Det är liksom, det är på något sätt zen-buddhism möter agile. Det är liksom där vi kanske borde skriva en ny bok och bli miljonärer. Liksom. Ja, åka runt och föreläsa på heltid. Vi gjorde så här i vårt projekt, det löste alla problem. Så att om ni bara gör likadant och köper vår bok så det är allt
bra. Det här löser alla problem med Agile. Och ja, lite till liksom. Precis, du anar inte vad som händer härnäst. Och om du är intresserad av Agile, det här är också Agile. Det är Agile, men det är bättre än Agile. Ja, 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 om man har blivit certifierad av mig i alla fall. Jag tror vi kan sälja det här faktiskt. Ja, jag är rädd för att vi kan det, kan jag säga. Mycket rädd. Ja, perfekt. Let me put it this way, Mr. Amer. The 9000 series is the most reliable computer ever made. No 9000 computer has ever made a mistake or distorted information. We are all, by any practical definition of the words, foolproof and incapable of error.